Då ska ni vara så otroligt varmt välkomna till gudstjänst här i församlingen Livets Ord. Jag heter Janne Blom och är pastor här i församlingen. Och vid min sida har jag... Ja, jag heter Pauline Nordin och jag är också så glad att ni är med oss och kollar hemifrån idag. Och den här gudstjänsten kommer bli otroligt bra. Vi kommer ha med barnkören som kommer bidra under gudstjänsten, vilket blir så roligt. Och sen kommer även du, Janne, predika för oss. Vad får vi höra om idag? Tack för att jag fick reda på det. Ja, påminnelse. Ja. Jag ska tala om Jesus genom hela livet. Att få vandra med Jesus. Att han bär dig genom hela livet. Men att också vi får bära Jesus genom hela våra liv. Så var med hela gudstjänsten så får du också med dig hela det budskapet. Det tror vi kommer bli superbra. Jag ser i alla fall fram emot att höra och till vad du har att säga. Du ska sitta i chatten också. Ja. Exakt. Vad händer där? Vad gör man där? Ja, men där får ni jättegärna säga att vart ni kollar ifrån och bara heja på varandra. Så skapar vi lite stämning och gemenskap i chatten också. Yes! Nu lämnar vi över till Sebastian Asklund. Då är du varmt välkommen hit till församlingen Livets Ord och gudstjänst den här söndag morgonen. Så roligt att se dig här och så roligt att vi också har barn här i lokalen. Nu ser några barn som kommer upp här också på scenen som alldeles strax ska sjunga för oss och med oss. Men jag ska säga det att är du med på söndags eller jigesöndag så är du kvar i lokalen till 11.20. Och sen är det dags för gudstjänst för barnen där ute. Härligt, men du ska få lyssna till Guds ord. Och jag läser idag från Johannes evangeliet kapitel 1 och från vers 29. Lyssna på de här orden. Nästa dag såg han Jesus komma och han sa, se Guds lam som tar bort världens synd. Det var om honom jag sade, efter mig kommer en man som är före mig, för han var till före mig. Jag kände honom inte, men för att han ska uppenbaras för Israel har jag kommit och döper i vatten. Johannes vittnade och sade, jag såg anden komma ner som en duva från himlen och stanna över honom. Jag kände honom inte, men han som sände mig att döpa i vatten sa till mig, den du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper i den helige ande. Jag har sett det och vittnat, han är Guds son. Så lyder Herrens ord. Amen. Så Herre, vi tackar och prisar dig för den här söndag förmiddagen. Att vi nu får komma inför dig. Att vi får tillbe dig från våra hjärtan. Att vi får prisa dig. Tack att du, Herre, är här tillsammans. Mitt ibland oss. Tack att du möter våra hjärtan. Och vi får ge oss till dig den här söndagen. Vi tackar och prisar dig för det. I Jesu namn. Amen. Då tycker jag vi ger barnkören en varm applåd. Glädjen i Herren är din starkhet. Yeah.
härligt och att ni lett oss i lovsång. Visst är det härligt, fröjd i Herren är verkligen vår starkhet. Han har gett oss allt. Han har gett oss våran glädje, han har gett oss våran sång, han har gett oss våran frid. Så låt oss bara nu lyfta våran blick till honom. Han som är alltings början och alltings slut. Öppna våra hjärtan för honom och bara välkomna dig Jesus. Vi välkomnar dig Jesus Kristus. Vi älskar dig Jesus. Vi älskar dig Herre. Och vi lägger ner allting som har varit under den här veckan, under den här dagen. Vi lägger det inför dig Herre. Vi vet att du har satt oss fria Herre. Du har gjort oss rena från synd Herre. Så därför så kan vi frimodigt komma fram inför dig nu Herre. Vi kommer frimodigt fram inför din tron just nu. Tack Jesus för att du är här. Kraften. Alla vi behöver det. Tack att vi kan finna vår ankare, vårt säkra fäste hos dig, Herre. Om vi går igenom svårigheter, om vi går igenom saker så spelar det ingen roll, för vi kan alltid blicka upp mot dig
och fästa vår blick mot dig och veta att du har allt under kontroll. Och även om saker verkar vara så bra till det yttre i våra liv, även om omständigheterna, ekonomin, allt ser bra ut hos oss, så behöver vi dig lika mycket. Vi behöver din nåd, vi behöver din kärlek, vi behöver din kraft. Vad vore vi utan dig? Alla vi vore förlorade utan dig. Så Herre, vi ber om din nåd idag, så att vi ska kunna stå klädda i rättfärdighet. När jag hör domsbasunens ljud, låt mig bli funnen i dig Gud. Stå klädd i din rättfärdighet, få prisa dig i evighet. När jag hör domsbasunens ljud, när jag hör domsbasunens ljud, låt mig bli funnen i dig Gud. Låt mig bli funnen i dig Gud. Oh! Stå klädd i dig rättfärdighet, få prisa dig, få prisa dig i evighet. Få prisa dig, få prisa dig i evighet. Få prisa dig, få prisa dig. Så är du Herre överallt. Tack Jesus. Tack Jesus för att vi har fått din frälsning Herre. Tack för att din frälsning inte beror på oss utan på dig Herre. Tack Jesus. Världens frälsning.
böjer oss inför dig. Vi böjer oss inför dig. Gud, du är helig. Du är värdig att upphöjas. Ja, vi upphöjer dig. Gud, vi lägger ner allt som inte behagar dig, Herre. Gud, vi rena våra hjärtan, Herre. Rena våra liv, Herre, så att allting vi gör får bli en lovsång till dig, Herre. Så att allt i våra liv får bli lovsång till dig. Det vi gör i våran familj, Herre, det vi gör, det fördolda, Herre, det vi gör i våra företag, på våra jobb, Herre. Gud, rena våra liv, Herre. Låt våra liv få vara till en lovsång till dig, Herre. Vi ärar dig, Gud. Vi tillber dig. Prisa
Ja, Herre, det är våran bön, Herre. Så länge vårt hjärta slår, så vill vi tillbe dig, så vill vi prisa dig, så vill vi ära dig, Herre. Vi tackar dig. Åh, vi lovar dig, vi prisar dig. Tack att du möter oss med din godhet och din kärlek idag, Herre. Och vi vill gensvara på den godheten och kärleken från våra hjärtan, Herre. Åh, vi tillber dig, vi prisar dig, vi ärar dig, Herre. Och nu kommer vi som församling inför dig och vi lyfter våra böner till dig, Herre. Åh, vi tackar dig att du sänder din son Jesus Kristus hit till denna jord, Herre. Åh, vi tackar dig, Fader, att vi får vara dina barn, att vi får tillhöra dig. Halleluja. Och nu ber vi att detta evangelium som har fått förvandla våra liv, Herre, vi ber att det ska nå ut, Herre, över hela vårt land, Herre, till varje hem, till varje hjärta. Gud, vi ber i den här sommaren, Herre, att du ska söka människors hjärta, att människor ska vända sig till dig, komma till tro på dig, Jesus Kristus. Ja, Herre, och så ber vi också om välsignelse över vårt kungahus, Herre, över Sveriges politiska ledning, för Sveriges ekonomi, Herre. Tack att du håller din hand över ledningen i vårt land, Herre. Ja, vi ber om det i Jesu Kristi namn. Vi ber att rätta beslut ska fattas i Jesu Kristi namn. Herre, vi ber för varje ofött barn, Herre, och dess mamma. Omslut dem med din kärlek, Herre, så att de som står inför svåra val, Herre, att de ska välja livet, Herre. Hjälp var och en, Herre. Vi ber dig om det, Jesus. Vi välsignar alla våra kristna syskon utöver vårt land, Herre, varje kristen kyrka, Herre. Ja, vi välsignar dem, Herre. Låt ditt ord, Herre, ha framgång. Välsigna var och en nu när de samlas till gudstjänst, Herre. Ja, vi tackar dig, Herre, att vi tillsammans får vara ditt folk, Herre, över hela vårt land. Vi ber dig om det, Herre. Och Herre, så lyfter vi upp Europakonferensen inför dig. Gud, vi tror dig, Herre, att precis som du har kommit, Herre, år efter år och mött oss under den veckan, så ber vi i år att du ska komma. Åh, att du ska låta din heliga andes vind blåsa. Att du ska uppliva våra hjärtan. Att du ska kalla människor hit, Herre. Och vi ber dig att din härlighet och din närvaro ska fylla den här platsen. Gud, vi ber om det, Herre. Kom och möt våra hjärtan. Tala in i våra liv. Uppliva oss. Lägg nya drömmar i våra hjärtan. Vi ber dig om det, Herre. Åh, låt en modlöse få nytt liv och nytt mod, Herre. Låt den som är sjuk och kommer hit, åh, bli helad och bli befriad. Vi ber dig om det. Kom, Herre, under Europakonferensen och skölj över oss, Herre. Ja, med din närvaro, Herre. Ja, vi ber dig om det, Herre. Och så, Herre, vill vi lyfta upp nu alla dessa människor. Alla dessa människor som är i behov, Herre. Du ser varenda en, Herre. Ja, du ser dem som just nu plågas av cancer. Ja, du ser de människor, Herre, som är i äktenskapskris. Herre, nu lyfter vi våra böner. Ja, församlingen, låt oss sträcka oss ut och be för dessa människor. Tro Gud och mirakler. Ja, i Jesu Kristi namn. Herre, vi lyfter dessa människor upp till dig, Herre. Och vi ber dig, Gud, sträck ut din hand. Gör mirakler. Ja, hela människor. Upprätta människor. Gud, låt äktenskap och relationer bli läkta. Ja, vi tror dig om det, Herre. Ja, vi talar i tro, Herre. Ja, vi ber dig. Gud, förbarma dig. Förbarma dig, Herre. Ja, kom med läkedom. Halleluja. Ja, vi tror dig om det. Ja, vi tackar dig för att ur dessa bönämnen, ur dessa svåra situationer, så kommer vi få se dig, Gud, göra under och många tacksägelseämnen som kommer bringa ära till ditt namn. Vi tackar dig och vi prisar dig för det. Halleluja. Och hela församlingen sa amen. Varsågod och sitt ner.
Så roligt att se dig här i kyrkan. Kanske är du ny här, då ska du känna dig extra välkommen. Och du som följer med oss via online, vi är så glada att du är med oss den här gudstjänsten. Sebastian heter jag, en av pastorerna här i församlingen. Och från och med nu kan man säga så går vi också in i sommarläge. Det innebär inte att vi tar paus från gudstjänsterna. Tvärtom, Gud är med oss i varje tid, i varje säsong. Men vi bara byter tid. Så att 10:00 har vi gudstjänst från och med nästa söndag. Och då kommer vi också från och med nästa söndag ha bönen 19:00 på kvällarna. Men ikväll är det 18:00, så då är du varmt välkommen att vara med. Och under den här sommaren så kommer vi ha en särskild tema också. Ett tema som handlar om din identitet i Kristus. Det är någonting att se fram emot. Och pastor Janne kommer berätta lite mer om det senare här i gudstjänsten också. Men nu ska vi ta upp förmiddagens kollekt. Och det här är inte en liten paus i gudstjänsten, utan det här är en viktig stund, en helig stund. När vi, precis som vi har gjort här tidigare idag, vi har gensvarat från våra hjärtan i lovsången. Så får vi också gensvara till Gud och ge av det vi har för att Guds rike ska utbredas. Det här handlar ju om människor. Att när vi ger till Gud, men då får vi också ge för att få se människors liv bli förvandlade. Och när jag förberedde den här kollekten så var det ett ord som kom till mig. Ett ord som jag tror kan uppmuntra både dig och mig i den tid som vi lever i nu. Och jag vill citera från första Moseboken 26. Lyssna på de här orden. Det blev svält i landet igen efter den första svältperioden som hade inträffat på Abrahams tid. Isak begav sig då till filisternas kung Abimelek i Gerar. Där uppenbarade Herren sig för honom och sa: dra inte ner till Egypten, utan bo kvar i det land som jag säger dig. Stanna som främling här i landet. Och vad är det Gud säger då? Jo, jag ska vara med dig och jag ska välsigna dig. För att jag ska ge dig och dina efterkommande alla dessa landområden. Och jag ska hålla den ed som jag har gett din far Abraham. Så här kommer vi in i ett sammanhang där det beskrivs en tuff situation. Det är hungersnöd i landet. Och Isak, han flyttar på sig, men han är fortfarande kvar i landet. Och Gud talar till honom att jag är med dig. Jag kommer att välsigna dig. Och Isak, han sätter sin tro till Guds tilltal och han stannar kvar där i landet. Och jag vill koppla det till att vi har en osäker tid i världen just nu. Vi ser det omkring oss och det slår på olika sätt. Det slår också mot ekonomin med hög inflation, räntor som går upp. Och det är lätt att du och jag drabbas av fruktan eller oro. Men på samma sätt som Isak fick ett löfte där, när det var svåra tider där, så kommer det här löftet till dig och mig idag. Vad var det Gud sa till Isak? Jo, att jag ska vara med dig och jag ska välsigna dig. Och det är vad Gud säger till dig och mig idag också. Jag ska vara med dig. Jag ska välsigna dig. Kanske sitter du med mycket oro just nu. Vet du vad? Då är det här ett löfte till dig. Att Gud ska vara med dig. Han ska välsigna dig. Om vi fortsätter att läsa här i första Moseboken 26. Vad var det Isak gjorde nu som gensvar på Guds tilltal mitt i den här hungersnöden? Jo, i vers 12 så står det så här. Isak sådde där i landet och fick det året 100-falt. För Herren välsignade honom. Så mitt i den här hungersnöden så välsignade Gud Isak. Och Gud vill ge dig och mig också den här tillförsikten. Att han kommer ta hand om oss. Vilken säsong, vilken tid den är, så är Gud trofast. Hans löften håller för dig och mig. Och vi kan stå på de löftena. Och min vän, det är ju så här att skakiga tider, det är faktiskt våra bästa tider. För vi har någonting som inte skakar. Vi har evangeliet om Jesus Kristus. Och det ska vi predika som aldrig förr, just i dessa tider när det skakar.
Och då har du och jag en fantastisk möjlighet den här förmiddagen att få ge in. Ge in för att få se Guds rikes utbredande. Ge in, som jag sa i början också, det handlar om människor. Att människors liv ska bli förvandlade. Och när du och jag har möjlighet att ge nu in i vårt lokala församlingsarbete, så handlar det om att utrusta barn, ungdomar, unga vuxna. Det handlar om utåtriktat arbete med evangelisation och lärjungaskola, diakoni och själavård, gudstjänster och konferenser som får betjäna oss, men också människor utöver vårt land och utöver Europa. Tänk att du och jag, vi får vara med. Du och jag har en möjlighet idag att ge av det vi har för att få se att människors liv blir förvandlade. Så om du vill kan du väl bara hålla fram din hand som ett tecken till Jesus. Nu bär jag fram mitt utsäde inför dig och så ska vi be en bön och tro Gud om att allt det vi ger idag, det får förvandla människors liv. Så låt oss bara lägga fram våra händer om du vill och så ber vi en bön tillsammans. Herre, nu kommer vi inför dig. Vi tackar dig för din godhet, din kärlek. Vi tackar dig för att vi har fått läsa nu i ditt ord, Herre, om att du är trofast i alla tider, Herre. Och nu bär vi fram våra gåvor inför dig. Herre, vi vill fortsätta vara frimodiga i dessa tider. Att likt Isak så in i din åker och få se det bära rik frukt in i ditt rike, Herre. Så vi ber om det när vi nu bär fram våra offergåvor. Så tror vi dig Gud om att det ska få omsättas i att många människors liv blir förvandlade. Att vi får se Herre fler unga bli utrustade för ditt rike. Och se hur vi kan nå nya människor. Vi tackar och vi prisar dig för det. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Så nu bär vi fram våra gåvor. Du kan ge via Swish. Då ser du numret här på skärmarna, 91660. Har du kontanter med dig som du vill ge, så går det bra att ge vid utgångarna när du går ut sen. Och du som följer med oss via internet, vi är online, du är så välkommen att vara med. Och du kan ju naturligtvis ge via din smartphone eller på vår hemsida livetsord.se/ge. Där kan du också ge din gåva. Amen. Så vi bär fram våra gåvor till honom. Vi är frimodiga med vårt utsäde och vi tror Gud om att det får bära rik frukt för hans rike. Amen.
Amen. Så härligt. Oj, vad vi ser fram emot Europakonferensen, och jag ser så mycket fram emot den själv också. Alla talare som kommer, som ni såg här på skärmarna också, som kommer både härifrån men också utifrån. Och just detta med tro för det omöjliga. Vi bär ju ett signum i vår församling, ett DNA eller vad vi nu vill kalla det för. Just detta som har med tro och trosförkunnelsen att göra. Att ta nya steg i tron, och jag tror att Herren har nya steg för oss som församling, men också oss som rörelse. Och det är ju det bland annat Europakonferensen är, att vi samlar vår rörelse, pastorer, ledare som är en del av Livets Ord och Livets Ords Family och trosrörelsen, som kommer samman för att bli inspirerade, uppmuntrade, styrkta, påfyllda, men också en konferens för hela kristenheten, där människor kommer från alla möjliga olika samfund och kyrkor och delar av kristenheten, för att också få del av förkunnelsen om tro, bli påfyllda med den helige ande, få del av det som Herren vill göra under de här dagarna. Och låt oss som församling verkligen bära den här konferensen i våra hjärtan. Kanske du går på semester nu, och du kanske tar en tur runt det här landet eller runt jorden, eller hur lång din semestercirkel nu är. Så låt oss bära konferensen i våra hjärtan. Och när vi samlas här igen så är vi redo för att fira konferensen, för att ta emot alla de människor som kommer. Och vi är förberedda i våra hjärtan, och vi är liksom på tå för att bara låta Herren göra allt det han vill göra under de här dagarna. Och jag bara måste säga det, att jag har en sån förväntan i mitt hjärta på vad Herren vill göra. Jag tror Herren vill tala till oss som församling. Jag tror Herren vill tala till oss som rörelse. Jag tror Herren har också tilltal till landet. Vi befinner oss i en viktig tid nu. Nu om du är politiker och kanske tillhör någon visst politiskt parti, så har du en valrörelse som verkligen går igång och speedar upp nu under sommaren fram till valet i september. Så det är en ödesmättad tid för det här landet också. Och allt det som det innebär med en valrörelse, och att du och jag som svenska medborgare får gå till valurnorna och på det sättet avgöra Sveriges framtid, i alla fall för en tid framöver, till nästa val i alla fall. Och det är så viktigt, en så viktig tid. Så jag tror att den här Europakonferensen kommer liksom mitt i allt detta, och tror att det är så viktigt att vi är delaktiga i den, att vi står mitt i den, att vi ber för den, ber för talarna som kommer, att de bär budskapet i sitt hjärta, förberett av den helige ande, att de får lyssna in himlen, vad himlen vill säga, och också förmedla det till alla dessa tusentals människor som kommer att passera konferensen under dessa dagar. Så välkommen till Europakonferensen, och låt oss ringa in folk från land och rike, öster och väster, norr och söder, för att få del av allt det som Herren vill göra under de här dagarna. Så det ska verkligen bli underbart. Som du hörde Sebastian säga, så har vi en fantastisk sommar framför oss. Och det här är ju sista söndagen med klockan 11 som starttid. Och sen går vi in då i sommartiden. Vi har alltid en egen grej på Livets Ord. Vi har egen sommartid. Så den börjar liksom efter midsommar här. Då börjar gudstjänsterna klockan 10. Och först ut i dessa sommargudstjänster så kommer du få lyssna till Åke Karlsson. Han predikar nästa söndag, och vi har ett fantastiskt band av predikanter. Du kommer få höra Åke Karlsson, som jag sa. Du kommer få höra Torgeir Dahl. Jag tror att han satt där nere någonstans. Där sitter han. Du kommer få höra Sofia Westerberg. Du kommer få höra Katarina Åkerhjelm. Du kommer få höra många, många härliga talare, både nya ansikten som kanske inte har förkunnat här på söndagar, men som har stått inför kunnartjänst och
är redo att få möta dig och också har ett ord ifrån Herren att ge till dig när du kommer hit på gudstjänst. Så kom hit på sommargudstjänsterna. Är du ute i sommarstugan, ute i husvagnen eller husbilen eller ute på i tältet kanske också. Så koppla gärna upp dig. Alla de här gudstjänsterna sänds också online. Jag ska få också börja den här och sätta tonen för detta, därför att jag vill predika om ett tema som inte är liksom så revolutionerande på något sätt. Det är predika om Jesus här på förmiddagen. Är det okej? Okay? Det kan vara ganska revolutionerande. Och jag tror att det är så viktigt att just detta temat Jesus genom hela livet. Och jag bär en fråga i mitt hjärta som jag har burit under en tid, och den frågan lyder ungefär så här: hur förmedlar vi som församling en varm kristen tro på Jesus Kristus som vår frälsare och Herre, som håller hela livet ut? En varm, djup, tydlig, omfamnande, upplivande kristen tro som faktiskt bär genom hela livet. Hur förmedlar vi det till våra barn? Hur förmedlar vi det till våra tonåringar, till våra unga vuxna, till nya människor som kommer till kyrkan? Därför att Jesus är ingen hype. Jesus är inte bara någonting som exploderar i ditt liv och sen sakta men säkert liksom falnar ut, och sen genom livets alla svårigheter och genom livets upp- och nedgångar så falnar det där lite grann, och det som en gång var ett starkt Jesusmöte i ditt liv blir någon slags där du hamnar på en annan plats i livet, och där du kan hamna på en plats av bitterhet kanske. Att den kristna tron blev inte riktigt vad du tänkte att den skulle bli. Jesus blev inte för dig riktigt vad du tänkte att han skulle bli. Församlingen, kyrkan, den kristna gemenskapen blev inte riktigt vad du tänkte att den skulle bli. Och du har hamnat på en plats där du kanske har delar av din tro kvar. Den ser ut lite på ett annat sätt. Den kanske är knäckt och bruten och som jag sa, kanske lite bitter och besviken. Och jag tror att det finns ett annat sätt att bära Jesus. Jag tror att det finns ett annat sätt att bli buren av Jesus. Därför att det är precis detta jag tror är så viktigt när vi talar om Jesus. Att Jesus är den som bär dig genom allt. Han är den som bär dig genom hela livet. Men att vi också får bli Kristusbärare. Att under tiden som han bär dig genom allt som livet har att bjuda på, så får vi bära honom starkt och varmt och innerligt i våra hjärtan. Så att han får bli det som den frälsare han faktiskt är för den värld vi möter där utanför. Därför att det handlar om vilken bild sprider du och jag. Vilken doft sprider du och jag av Kristus till den här världen? Och den doften, på något sätt så, när vi kommer samman som kyrka, när vi kommer samman som församling, när vi kommer samman som systrar och bröder och får upphöja och ära Jesus, får lovsjunga honom tillsammans, får ta emot ordet, så är det någonting som rubbas av på dig. Det är någonting som en väldoft, en rökelse om du vill så. Nu har vi inte så mycket rök här idag, vi kanske ska skruva på maskinerna lite mer. Men i vilket fall som helst, så är det någonting som en väldoft som du får med dig i varje möte med Jesus. Oavsett om den sker i den stora församlingen, om den sker i det lilla bönehuset, eller om den sker i din andakt ensam i din kammare, så bär vi någonting som är någonting helt fantastiskt och så starkt och så stort.
Och för att börja min första punkt som jag har är det livsförvandlande mötet med Jesus. Och då tar vi oss till ordet, därför att vi kan inte förkunna Jesus utan att läsa Guds ord som beskriver honom och målar Jesus Kristus för våra ögon. Så i Johannes 4, om du har din bibel med dig, så ska vi börja i Johannes 4. Jag tror också, innan vi läser det, så låt mig under tiden du slår upp det, så kommer vi också under hösten komma in igen, och vi har i gudstjänstgruppen bett och i församlingsledningen bett över gudstjänsterna. Därför att jag har upplevt, och vi alla tillsammans i ledningen och i den gudstjänstgrupp som vi har som mer konkret och praktiskt planerar gudstjänsterna, så har vi också upplevt så starkt, och det kanske inte är någon nyhet, men ändå någonting som vi vill sätta centralt i allt det vi gör. Vad är det centrala i allt det vi gör? Och vi fick en utmanande fråga av en annan häromdagen som hade ett teologiskt föredrag för oss. Om ni skulle sluta med allt annat, vad är det sista som ni skulle behålla och bevara? Och då är det ju självklart gudstjänstlivet. Så gudstjänsterna, det är där oljan ska flöda. Det är där vi ska hitta livet. Det är där vi ska få tag på Jesus. Och i gudstjänstlivet, oavsett om det är på söndags för barnen, här i den stora kyrkan, om det är ungdomsmötena på fredagarna, möten med unga vuxna, eller allt det som är vårt gemensamma gudstjänstliv, så står gudstjänstlivet centralt. Därför, vad var det Herren kallade Mose att göra när han fick uppdraget att befria folket, befria Israels folk ut ur Egypten? Att ta dem ut i öknen faktiskt och fira gudstjänst, att hålla gudstjänst. Så allt annat är liksom påhängda verksamheter, och som kan vara hur bra och hur fina som helst, och ett fantastiskt arbete som görs, allt det sociala, allt det evangelisationsarbetet, missionsarbetet och allt detta. Men det är här vi hämtar kraften för det. Det är i mötet med Jesus som vi blir de vi är och de vi ska vara för att kunna göra det vi ska göra. Därför att det börjar inte med att göra, det börjar med att vara. Så att vara uppfylld av honom, att förstå att han älskar dig, att förstå att allt som har med försoningsverket att göra, och få så starkt kliva in i det. Och när du och jag möter Jesus, när du och jag kliver in i försoningens verklighet, när vi får möta honom som dog på korset för oss, när vi får möta honom som uppstod ur gravens mörker, när vi får möta honom som andades på lärjungarna och sa, ta emot den helige ande, så händer något i våra hjärtan. Vi får också drivet, kraften, nåden att faktiskt göra något och bära något ut i den här världen. Men det börjar med ett livsförvandlande möte med Jesus. Och det är inte en gång, utan det är varje dag. Varje dag sker det här mötet med Jesus. Och då kanske det inte alltid är liksom med buller och bång. Då kanske det inte alltid är med tårar och liksom det här spektakulära. Utan det är ibland i det stillsamma. Det är ibland i det som är knappt märkbart. Men det lägger någonting in i ditt hjärta. Det skapar ett djup i dig. Och som jag sa när jag talade om helighet. Jag tror jag sa det i alla fall, om jag inte sa det så säger jag det nu. Jag tror att världen lider av ytlighet. Och världen behöver inte mer ytliga människor. Världen behöver mer människor med ett djup. Och där har du och jag som kristna, som frälsta, som Jesus-människor en fantastisk möjlighet att hitta det djupet.
Där han får röra vid ditt inre. Där han får förvandla dig. Där hans rättfärdighet kommer och den blir din. Du får äga den. Du får leva i den. Du får verka utifrån den. Och där helighetsprocessen också blir ett djupt verk i ditt hjärta. Som inte tvingas fram på grund av att någon annan säger det. Som inte tvingas fram bara utifrån spektakulära upplevelser. Utan som är Jesu egen ande, den helige andes djupa verk i ditt hjärta. Och den resan, den vandringen, den är helt fantastisk. Och det är den som du och jag tillsammans gör. Vi är på den vägen tillsammans att hitta det här djupet, den här stabiliteten, den här tryggheten i Gud, värmen i honom. Och det tror jag också ger oss svaret på hur blir vi en varm församling? Hur blir vi en varmare församling? Jag tror att ju mer vi får tag på Jesus, ju mer vi hittar djupet i honom, ju mer hans kärlek får röra vid oss, så tror jag alla de bitarna också faller på plats. Så när vi talar om gudstjänstlivet så vill vi göra en riktig Jesushöst. Där vi predikar oss igenom evangelierna. Där vi lyfter fram Jesu möte. Där han mötte Sackeus i trädet. Där han mötte Bartimeus vid den dammiga vägen utanför Jeriko. Där han gick upp och predikade på berget. Och vi kommer att ha en predikoserie över bergspredikan som jag ser så mycket fram emot. Den finaste, djupaste, högaste, mest fantastiska predikan som någonsin har hållits av Jesus själv. Och jag tycker vi predikar alldeles för lite om bergspredikan. Så jag ser verkligen fram emot att få ha den serien med er och predika och verkligen gå igenom bergspredikan och låta saligprisningarna, men inte bara saligprisningarna utan det som har med de kapitel som kommer efter där också, kapitel 5, 6 och 7, bara tränga in i våra hjärtan, bara faktiskt korsfästa våra hjärtan. Och i allting, i allt detta så riktar vi detta för att bli mer Kristuslika. Att få möta honom. Att få fördjupas i den undervisning som Jesus gav oss. Att få förstå liknelserna. Att predika om såningsmannen som sådde där visst hamnade vid vägkanten och så vidare och så vidare. Och verkligen fördjupa oss i Jesu liknelser, i Jesu undervisning, i Jesu liv och tjänst. Så det har du att se fram emot den här hösten. Och jag tror att det kommer bli fantastiskt att få göra den vandringen tillsammans. Så det ser jag verkligen fram emot. Men Johannes 4 ska vi läsa nu. Så låt oss gå till Johannes 4. Och vi läser från första versen. När Jesus fick veta att fariseerna hade hört att han fick fler lärjungar och döpte fler än Johannes, även om det inte var Jesus själv som döpte, utan hans lärjungar, lämnade han Judén och vände tillbaka mot Galileen. Han måste då ta vägen genom Samarien. Och han kom till en samarisk stad som hette Sykar, nära den mark som Jakob gav till sin son Josef. Där fanns Jakobs brunn. Jesus som var trött efter vandringen satte sig där vid brunnen. Det var omkring sjätte timmen. Då kom en samarisk kvinna för att hämta vatten. Jesus sa till henne, ge mig lite att dricka. Hans lärjungar hade gått bort till staden för att köpa mat. Den samariska kvinnan sa till honom, hur kan du som är jude be mig, en samarisk kvinna, om något att dricka? Judarna umgås nämligen inte med samarierna. Jesus svarade henne, om du känner till Guds gåva och vem det är som ber dig, ge mig lite att dricka. Då skulle du ha bett honom och han hade gett dig levande vatten. Hon sa, Herre, du har ingen kruka och brunnen är djup. Så varifrån får du det levande vattnet? Är du större än vår far Jakob?
Han gav oss brunnen och drack ur den själv. Likaså hans söner och hans boskap. Jesus svarade henne, den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Kvinnan sa till honom, Herre, ge mig det vattnet så att jag slipper bli törstig och gå hit och hämta vatten. Och sen så, om du vill studera det här vidare, så kommer ju hela hur Jesus talar in i hennes liv. Och hon går tillbaka till sin by och det blir en stor rörelse i detta. Men det började någonstans, och det började med ett möte med Jesus. Där Jesus talar om någonting annat, någonting som är någonting annat utanför det jordiska. Någonting som kan tillfredsställa din längtan och din törst på ett sätt som ingenting annat kan göra. Och när Jesus talade detta så talar han ju självklart om anden. Men vad är det anden gör? Den helige ande pekar åt ett visst håll. Den helige ande pekar på sonen. Han pekar på fadern. Han pekar och leder dig in i det gudsmötet. Så det här mötet med Jesus, det här livsförvandlande mötet, att få bära den här törsten i sitt hjärta. Att få bära den här längtan i sitt hjärta att få möta Jesus. Inte bara för att göra massa saker. Inte bara för att få kraft att göra massa saker. Och faktiskt inte heller bara för att bli helad eller uppmuntrad. Utan bara för att det är Jesus. Och ibland så blir jakten på mötet med Jesus, finns en distorsion i det. Det finns ett brus i det där vi jagar efter Jesus just på grund bara för att han ska fylla våra behov. Och förstå mig rätt och hör mig rätt här. Jesus är läkaren. Jesus är den som fyller alla dina behov. Men Jesus pekar, och vi vet att den helige ande pekar. Och vad är det Jesus vill med mötet med honom? Jo, det är den här djupa relationen. Det är att få tag på det här vattnet som man inte får nog av. Att få tag på det här vattnet som ger mer smak. Där det fördjupas, där vi dricker djupt ur den här källan. Vi hittar den här Jakobs källa. Vi hittar den här källan till liv. Och du vet vad som, om du läser Gamla testamentet, så vet du att det fanns ju massor med brunnar. Och filisterna skottade igen de där brunnarna. Fyllde brunnarna med sand och jord. Och de israeliterna var tvungna att gräva fram de där källorna, de där brunnarna igen. Och så är det också med vårt gudsliv. Så är det också med vårt möte med Jesus. Att ibland blir den där källan grumlig. Ibland så på grund av omständigheter i våra liv, på grund av missriktad törst, ibland så hittar vi en annan källa. Ibland så blir det som är för ögonen, det som är för i den här världen, blir vår källa. Och vi dricker ur, som skriften säger, ur världens usla brunnar. Och vi blir förgiftade av det vattnet. Och det, den förgiftningen skapar också liksom en avsmak för det sanna och rena vattnet. Att vi driver bort ifrån den längtan. Och det var det här som Jesus pekade på i mötet med den här kvinnan. Att det finns en källa till liv. Det finns en källa av liv. Det finns en djup
gemenskap. Och du vet, om du läser vidare så har den här kvinnan lite religiösa bryerier. Hon undrar, okej, vilket är berget vi ska tillbe på? Ska vi tillbe på det där berget? Eller ska vi tillbe på det där berget? Och hur ska vi tillbe? Och på vilken plats ska vi tillbe? Och Jesus säger att det kommer en tid när det inte är på den platsen eller den här platsen. Utan när de som tillber honom i ande och i sanning. Och den tillbedjan sker bara utifrån det här djupa mötet med Jesus. Där det inte bara blir en hype, där det inte bara blir en tillfällig kick, utan där det blir ett djup i ditt liv som leder någon på en vandring, som är min nästa punkt. Vandringen med Jesus. Kom ihåg det livsförvandlande mötet. Kom ihåg att du behöver komma till den där platsen. Som gammal troende, du kanske har varit kristen hela ditt liv. Du kanske fick det med modersmjölken. Och det är det bästa bästa utgångspunkt du kan ha. Men oavsett vad din bakgrund är, oavsett om du kom till Jesus från det mörkaste mörker och du kom ut ur missbruk och misär och allt detta, eller om du har vuxit upp i en varm och fin kristen familj, så behöver du veta och få den här vägen till källan som du och jag ska dricka ur dagligen. Så hur möter vi honom, och vad är det här livsförvandlande mötet? Vi möter honom i ordet. Vi möter honom i bönen. Vi möter honom i den kristna gemenskapen. I våra syskon. Och det är därför som skriften säger att vi inte ska överge vår församlingsgemenskap. Eller våra sammankomster. Som Hebreerbrevet 10 tror jag, 23 eller 24 eller vad det är. Att överge inte era sammankomster. Varför? För att där också är ett möte med Jesus. Att vi, och det är det här du behövs tro till. Att jag kan välja att tro att Jesus, den Jesus som du bär i ditt hjärta, betjänar mig. Så när vi möts tillsammans i lovsång, när vi möts tillsammans i bön, när vi möts tillsammans för bibelläsning och så vidare, så blir jag stärkt i min tro och jag får del av det här underbara gudsmötet. Men vi tar oss vidare till nästa punkt, och det är vandringen. Vandringen med Jesus, att fortsätta vandra med honom. Och då tar vi oss till Efesierbrevet kapitel 5. Efesierbrevet kapitel 5. Och som sagt var, studera gärna Johannes 4 ännu mer. Det finns så mycket att säga om det mötet och massor med detaljer i det. Efesierbrevet kapitel 5. Den fortsatta vandringen. Det är ju kallelsen in i lärjungaskapet. Och den är inte heller bara en gång i livet, utan det är också något sånt här som är återkommande. Varje gång du och jag möter Jesus på det sätt, på alla de olika sätt vi kan möta honom. I nattvarden, som det sa jag inte, men det är också ett sätt att möta Herren. Dopet är också ett livsförvandlande möte med Jesus. När vi möter honom, varje gång vi möter honom, så är det också en röst som kallar oss till efterföljelse. Att Jesus säger, varenda gång vi möter honom, så säger han, följ mig. Följ mig. Och det är vandringen med honom genom hela livet. Jag tror att det är som församling, och det måste finnas en ekvation här som vi kan lösa och som vi kanske inte alltid har varit så duktiga på, men som vi blir bättre på, behöver bli bättre på. Att just till våra barn, till våra unga, till våra nya, föra över den här varma, djupa, kristna tron.
som grundar sig på allt det som Jesus har gjort, som grundar sig på hela skriften självklart, både gamla och nya testamentet, men där den här källan, där det ständigt flödar ett liv, där det ständigt flödar en kallelse till efterföljelse. Och kom ihåg att efterföljelsen inte bara är liksom att göra massa saker. Tjänandet finns där i efterföljelsen. Tjänandet finns där som en djup kallelse. Att också där vi finner missionsbefallningen. Där vi finner kallelsen att gå ut i hela världen och göra alla människor till lärjungar. Och vara delaktig i kyrkans olika verksamheter. Det är inget fel i det. Men vi måste göra det utifrån rätt källa. Vi kan inte hålla på och harva på i våra verksamheter bara på något sätt för att visa Gud hur fantastiskt duktiga vi är. Det funkar inte. Det funkar vare sig för dig enskilt som troende, och det funkar inte för oss som församling, utan det finns ett djupare liv. Det finns en djupare källa där vi får vår bekräftelse av Jesus i mötet med honom, i kärleksmötet med honom, och inte utifrån allt det jag gör för honom, utan det som han gör i mig. Och det här är så viktigt att detta sätts på rätt plats. Och det här är så viktigt när vi som har vandrat några år med Herren och kommit en bit på vägen, att det är detta vi behöver föra över till våra unga. Det är detta vi behöver föra över till våra barn. Det här djupa Jesusmötet, källan till det, och inte bara kyrkans verksamheter. Hur bra och viktiga de än är. Och hör mig rätt, jag är inte emot någon av våra verksamheter. Jag tycker det är fantastiskt och vi kanske behöver göra mer. Men vi måste göra det utifrån rätt motiv och utifrån rätt källa. Det är det jag är ute efter. Och allt folket sa, är ni med mig eller mot mig? Ja, tack för det. Om du är mot mig så är det helt okej också. Jag klarar det. Så, vi läser i Efesierbrevet 5. Så läser vi vers 1 och 2. Bli därför Guds efterföljare som hans älskade barn. Och lev i kärlek så som Kristus har älskat och utgett sig själv för oss som en offergåva. Ett väldoftande offer åt Gud. Jag tycker det är lite intressant. Det finns ju, vi kan läsa Matteus 4, 18 och 19 här också när Jesus möter Simon och Andreas och säger: följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Och jag tror att betoningen ligger på efterföljelsen. Följ mig, så skall jag göra. Om vi följer honom så finns det ett tjänande, ett görande som kommer efter det här. Men just det i Efesierbrevet där det står, bli Guds efterföljare, bli Guds imitatörer. Vad är det Paulus lyfter fram först där då? Som hans älskade barn och lev i kärleken. Som hans älskade barn. Om vi förstår, om vi fördjupas i Guds kärlek. Och här måste vi på något sätt rensa våra sinnen. Från allt det, alla budskap om kärlek som vi får utifrån den här världen. Det finns ju fina sådana uttryck och budskap också. Men ingenting av detta kan mätas med det budskap om kärlek, eller inte bara budskap, utan den kärlek som faktiskt Gud säger att han är. Han inte bara undervisar oss om kärlek, han inte bara visar oss på en kärlekens väg, utan Gud själv säger att han är kärlek. Så på vilket sätt är det, beskriver Bibeln Gud, din far, hela gudomen, Fadern, Sonen och Anden. Vad är det liksom mest konkreta, nerkokade budskapet om vem Gud är? Det är att han är
kärlek. Och när vi blir rotade och grundade i den kärleken, när vi blir efterföljare, när vi får det här mötet, när den här längtan tänds efter att inte bara möta honom utan att också följa honom, att imitera honom, att bli lika honom. Vad är det då som Bibeln bland annat, mycket annat också, men bland annat gör som, eller sätter som en på något sätt ett särtecken på vad är det som ska följa oss? Vad är det? I vilken attityd, vilka attityder är det som börjar liksom osa ut ur oss? Vad är det för väldoft som vi ska sprida? Alla på läktaren. Jag glömmer er inte, ni sitter där uppe. Ibland befinner man sig bara här borta och sen det var någon som sa till mig, Janne, du måste använda hela scenen. Jag vet, men du vet, när man predikar, man har så mycket i huvudet så man glömmer bort. Jag får inte ha händerna i fickorna, det är inte bra. Det har de lärt mig. Utan man måste använda hela scenen och så ska man se glad ut och sen ska man titta i kameran ibland och så vidare. Det är mycket att tänka på när man predikar. Och kom ihåg, jag ser allt vad ni gör. Ja, men det är så. Ibland tror man att du tror att du sitter gömd bland publiken så där. Men jag ser om du somnar, jag ser om du liksom är glad eller ledsen, höll jag på att säga. Så, vad är det som, vilken väldoft är det som vi sprider? Jo, men det är kärleken. Det är den sanna, äkta, djupa kärleken. Och det är en predikan i sig, men jag tror att det är, och det är det här också, hur blir vi en varmare församling? Hur blir jag varmare? Hur blir du varmare? Hur blir vi tillsammans varmare? Jo, genom att bli hans efterföljare, hans imitatörer, och då med avstamp i den djupa, sanna, rena Guds kärleken. Och vad jag längtar efter att få tag på det ännu mer. Och jag längtar efter att få imitera Gud på det sättet. Och inte bara imitera honom utifrån liksom en mekanisk robot betonad sätt att agera. Utifrån den här djupa avstampen i det livsförvandlande mötet med Jesus vid Jakobs källa. Vid Sykars brunn eller vad vi nu kallar den där platsen för, där han säger, jag har ett vatten att dricka. Jag har ett levande vatten som du kan få dricka. Han håller inte igen det. Han säger inte, det här är mitt vatten och du kan få köpa det väldigt dyrt om du vill. Utan han erbjuder det. Om du är törstig så kom och drick. Om du längtar efter mer så finns det en hel källa att dricka ur. Du kan få hoppa ner i den där källan och simma runt i den och dricka tills du blir drucken, höll jag på att säga. Och du kan bli så uppfylld av anden och han ger den utan begränsning. Kan vi fatta det någon gång? Det är inte han som sätter begränsningarna utan det är oftast vi som sätter begränsningarna, men han ger anden, ger vattnet, den rena, klara källan. Jesus mötet utan begränsning. Det finns för dig. Varje stund, varje kris i ditt liv så finns Jesus där. Och han kommer att bära dig igenom. Varje dag uppe på höjderna, när livet är på topp. Kom ihåg att du och jag behöver honom lika mycket. Kanske mer där och då. Eller om vi är nere i dalgångarna och det är tufft och jobbigt. Då är det Jesus som bär oss och vi får bära honom. Och då tar det oss till den sista och avslutande punkten och lovsångarna kan komma fram. Det är den fördjupade gemenskapen. Som jag sa, det mötet med honom är inte bara ett spektakulärt möte. Det kan vara väldigt spektakulärt och med under och tecken och mirakler. Men det siktar mot någonting. Det siktar mot en fördjupad gemenskap. En fördjupad gemenskap med honom. Och kom ihåg att ibland så finns det finns vissa som uttrycker så här, men det är jag och Jesus. Jag behöver bara Jesus. Och det är
relation och inte religion och så vidare. Och det beror på om man lägger i allt det där. Men jag kan tänka så här att jag behöver mitt möte med Jesus i min kammare när jag läser Guds ord. Men jag behöver också mötet med Jesus genom dig. Ja, därför så kan vi aldrig förkasta kyrkan. Hur bristfällig kyrkan än är, hur bristfällig vår gemenskap än är, så har skriften ger oss en bild av kyrkan som Kristi kropp. Och när jag umgås med Jesus så vill jag inte bara umgås med hans ande. Jag är inte gnostiker, utan jag umgås också. Jag vill ha allt vad Jesus har, även hans kropp. Och där ingår du. Där vill jag sitta ner och tala med dig. Jag vill se Jesus i dina ögon. Jag vill höra om dina gudsmöten. Jag vill höra om din erfarenhet av honom, så att du kan besmitta mig med allt det goda som Gud har lagt ner i ditt liv. Och där sker, i allt detta sker den fördjupade gemenskapen. Och då kan vi gå till Andra Korinthierbrevet kapitel 3. Kan spela lite Kjelle, så ska vi alldeles strax gå mot avsluten här. Jag har predikat länge idag. Andra Korinthierbrevet 3. Och jag älskar de här verserna. Jag älskar hela Bibeln. Andra Korinthierbrevet 3. Där har vi det. Börjar vi nu rekommendera oss själva igen? Eller behöver vi som vissa andra rekommendationsbrev till er? Eller från er? Nej, ni är vårt brev, skrivet i våra hjärtan, känt och läst av alla människor. Det är uppenbart att ni är ett Kristusbrev, skrivet genom vår tjänst, inte med bläck utan med den levande Gudens ande. Inte på tavlor av sten, utan på tavlor av kött i era hjärtan. En sådan tillit har vi till Gud genom Kristus. Inte så att vi själva kan tänka ut saker på egen hand, utan vår förmåga kommer från Gud. Han har gett oss förmåga att vara tjänare åt ett nytt förbund, som inte är bokstavens, utan andens. Bokstaven dödar, men anden ger liv. Så, vad kommer förmågan att vara tjänare, att arbeta för Herren, att tjäna Herren, att tjäna varandra? Hur kommer den förmågan? Den kommer genom anden. Den kommer genom att dricka det levande vattnet. Där finns kraften, där finns nåden, där finns ursprunget till allt som har med mission att göra. Bara i andens kraft. Annars blir det mänskligt bara. I allt som har med evangelisation att göra. Allt som har med våra verksamheter att göra. Som växer och blommar och är så viktiga och dyrbara. Vad är källan till det? Och kära församling, låt oss inte glömma det. Källan är anden. Källan är det levande vattnet. Källan är Jakobs brunn. Att få vara den där samariska kvinnan och stå vid den där brunnen och säga: Herre, ge mig det vattnet. Herre, ge mig det vattnet att dricka. Det är där kraften kommer. Det är där vi får den här fontänen i våra liv som springer upp till evigt liv, till kraft och nåd och styrka att förvandla både stad och land, att be kraftfullt, att stå på muren och strida, oavsett om det är för Sverige, Ukraina eller vilken del av världen det än är. Låt oss stå upp tillsammans. Herre, vi prisar dig och vi tackar dig för det livsförvandlande Jesusmötet. Vi tackar dig, Herre, för att du ständigt riktar oss
till rätt central punkt, Herre. Tack, Herre, för att du gör oss kristocentriska. Tack för att du sätter, Herre, dig själv mitt i centrum. Tack, Herre, för att vi får resa korset mitt i våra hjärtan, men också mitt i församlingen, Herre. Om och om och om och om igen. Allting måste centreras kring korset, Herre. Allting måste centreras till mötet med dig, Herre. Så nu tar vi oss till den här källan. Vi tar oss i våra hjärtan till den här platsen. Sykars brunn, Jakobs källa. Den här varma dagen, Herre, när du mötte den här samariska kvinnan. Herre, där står vi. Vi står runt omkring den där brunnen, Herre, och vi är så törstiga, Herre. Och när vi möter dig där, Herre, så är det inte med massa anklagelser eller hårda ord, utan du erbjuder oss vatten att dricka. Så du som befinner dig på en torr plats i livet, du som befinner dig på en hård plats i livet, du som befinner dig på livets höjdpunkter, kanske företagare, och ditt liv, ditt företag går bättre än någonsin. Så säger Herren, glöm inte det viktigaste. Glöm inte det mest centrala. Glöm inte det som fick dig upp på den där höjden. Nämligen den djupa källan, djupet i källan. Och ibland så behöver man till och med gå ner i dalgångarna för att hitta oaserna, för att hitta de där djupa, djupa källflödena. Finns kanske inte alltid på bergen, men de finns nere i dalgångarna. Där det är varmt, där det är öken, där det kan vara hårt och tufft, Herre, där finns oaserna. Så Herre, nu så säger vi bekänner till dig just nu att vi törstar, Herre. Vi är törstiga, vi är törstiga, vi är törstiga. Ja, Herre, vi vill ha det vattnet att dricka. Kobarashtiki alla massandaya. Jag bara ser hur det flödar ut över hela församlingen. Om du öppnar ditt hjärta, om du öppnar ditt sinne, om du öppnar ditt inre, så kommer det här flödan, rena, klara källflödet att bara forsa in i ditt hjärta just nu. Ja, du kommer bli uppmuntrad, du kommer bli styrkt, du kommer bli förnyad. Halleluja, prisat vare ditt namn, Herre. Koralabasikina alla massandaya. Ja, vi törstar, vi törstar, vi törstar, Herre. Ja, vi törstar, Herre, vi törstar, Herre. Ja, vi törstar, Herre. Ja, inte främst efter mer mirakler, Herre. Vi vill ha det också, men vi vill ha dig, Herre. Ja, vi vill ha dig, Herre. Ja, vi behöver bli helade. Vi behöver bli befriade från alla möjliga saker, Herre. Ja, men du som är läkaren, du som är befriaren, det är dig vi vill ha, Herre. Ja, så vi som församling, vi öppnar våra hjärtan, Herre. Ja, på vid gavel. För dig, Herre. För dig, ditt verk i våra hjärtan. Ge oss djup, Herre. Gör oss djupa, Herre. Ja, bota all ytlighet i våra hjärtan som bara springer efter ytliga saker, Herre. Spektakulära saker. Ja, som bara söker en hype, Herre. Nej, vi vill ha de djupa källflödena. Ja, i tillbedjan, i lovsången, i bönerna, i allt det som, i tron, i allt det vi uttrycker, Herre. I kärleken. Ja, garabassi kondolo bosindaya. Sabarashti kiri boso korolo mundaya. Habarasso korolo mondelecci kidala basandaya. Ja, vi prisar dig, vi prisar dig. Ja, vi tackar dig. Låt oss bara tillbe Herren med en sång. Så ska vi alldeles strax avsluta här. Men låt oss bara kliva in i tillbedjan, in i bön. Och bara söka Herren in i en lovsång tillsammans här nu. Yeah.
Amen. Underbart, underbart. Vi ska ha höjden, djupet, längden och bredden. Allt detta kan vi bära enskilt, men också som församling och tillsammans med alla kristna i hela världen. Vi ska avsluta den här gudstjänsten nu. Vi har en församlingspicknick i Stadsträdgården, Stadsparken, som börjar någonstans 13:30. Så du är välkommen dit, där vid Gula villan. Ni som vet, ni vet. Annars får vi hjälpa varandra rätt. Och så välkommen som sagt var till gudstjänster under hela sommaren. Vi kommer ha fantastiska gudstjänster här under hela sommaren. Och kom ihåg att då från nästa söndag så börjar vi 10:00. Nu öppnar vi våra hjärtan och tar emot Herrens välsignelse för den vecka som ligger framför. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kan du gå i frid och känna Herren med glädje i resten av ditt liv. Tack ska ni ha för idag. Tack så hemskt mycket för att ni har varit med på den här gudstjänsten idag. Vi har haft en så otroligt fantastisk tid här nu i kyrkan tillsammans. Och som ni precis hörde så börjar vi går in i sommarläge nästa vecka och börjar 10:00. Och det kommer även vara söndags då för barnen, så sommarsöndags drar igång. Så varmt välkomna på gudstjänst nästa söndag och på allt annat som händer under veckan här i kyrkan. Exakt. Och där kan du hålla dig bra uppdaterad via vår hemsida livetsord.se. Och där, särskilt på kalendern, där ser du de olika sakerna som händer. Och där kan du också läsa mer om Europakonferensen. Precis. Vi har ju en väldigt härlig vecka framför oss. Jag vill bara inbjuda dig att komma och vara med då. Och du kan läsa mer om den på hemsidan. Jag ser ju fram emot när den här kyrksalen är fylld av oss. Och bara stå i lovsången, tillbe, prisa Gud. Det är en sån här sak som jag bara längtar efter. Hur är det med dig, Pauline? Vad ser du fram emot? Ja, men jag är så taggad på att få vara på plats för det första i kyrksalen. Men också hela det området som vi brukar ha här ute. Det har man verkligen saknat, hela den stämningen, gemenskapen, food trucks, allt sånt där. Det är verkligen konferenskänslan som jag fram emot otroligt mycket. Och man kan gå in på europakonferensen.livetsord.se för att läsa mer specifikt om konferensen som kommer. Och nu då 13:30, så om du är i närområdet så kommer vi ha församlingspicknick i Stadsparken och vi samlas vid Gula villan om ni vet var det ligger någonstans. Så vi ska ha en riktigt trevlig församlingspicknick här nu efter gudstjänsten. Ja, så kom och var med då. Tack så mycket. Tack så mycket för oss. Gud välsigne dig.